1, 2, kör! Där framme, 1, Åstas Gotthard. Lucka till de på tillägg där vi hittar 2, Fax Nils invändigt på utsidan, 3, Soldhöjdens Drake. Där bakom 4, Boklirapp NO. Samtliga felfria. 1, Åstas Gotthard där som leder. 2, Fax Nils framme i rygg på ledaren. Nu galopperar in i den första svängen 10, Gul Rubin. Samtidigt som 3, Soldhöjdens Drake är på väg att ta över täten. Bit ner i andra spår till 4, Boklirapp NO som följs av 6, Teknojärven. 3, Soldhöjdens Drake för sin del då till 500 meters passering på kilometertiden 1.25,5. Då kommer 6, Teknojärven via tredje. Ryggledaren 1, Åstas Gotthard. Vi har 2, Fax Nils där invändigt. 4, Boklirapp NO i andra spår som följs i sin tur av 5, Björli Fanner. Invändigt 7, Aragon. 9, Valle Mattis där bakom. Vi har 11, Järvsö Odin som följs av 8, BV Rune. Och nu attackerande 12, Grisle Odin GL. Som är under avancemang här ute i tredje spår. Samtidigt som 1000 meters passeringen avverkas på en 26 lite drygt. Med nummer 3, Soldhöjdens Drake. Som leder ut på slutrundan. Vi har nummer 12, Grisle Odin GL där ute i tredje spår. Har med sig sitt avancemang nu nummer 8, BV Rune. 6, Teknojärven är etta i andra spår. I läget här när vi är ute på slutrundan 3, Soldhöjdens Drake leder. Med nummer 6, Teknojärven, längden bakom i andra spår. Vi har favoriten 12, Grisle Odin GL i tredje en bit ner. Ut framför Grisle Odin GL är nu attackerande 5, Björli Fanner. Men den här duon har några längder ner till klungande bakom där vi hittar 4, Boklirapp NO. Där finns 5, Björli Fanner, 12, Grisle Odin GL. Följs av 8, BV Rune. Läget in i den sista svängen med nummer 3, Soldhöjdens Drake. 6, Teknojärven, sida vid sida. 5, Björli Fanner följer som tredje. 12, Grisle Odin GL, 8, BV Rune längre ner. Men det är Torbjörn Jansson som leder vid upploppets början tillsammans med nummer 3, Soldhöjdens Drake. 3, Soldhöjdens Drake med nummer 6, Teknojärven snett på utsidan. Det är 3, Soldhöjdens Drake. Här kommer 6, Teknojärven. Och går i närkamp med nummer 3, Soldhöjdens Drake. 6, Teknojärven kliver upp på utsidan och är på väg förbi. Vi har sista biten in mot mål nummer 6. Teknojärven! V75 2 STL kallblodsdivisionen. Här segrade nummer 6 Teknojärven och Jimmy Jonsson. 2 nummer 3 Soldhöjdens Drake och 3 nummer 5 Björnli Fanner. Ordningsföljden 6, 3 och 5. Teknojärven är uppförd av Maria Arnels och ägs och tränas av Alf Jonsson. Jimmy Jonsson körde till segern och segertiden 24:03. Och här delar Sven Eriksson, travbanechef, ut Svenska Travligans hederspris till segrande hästs ägare och hästskötare, hederstäcke till segrande häst. Och vi välkomnar segrande hästs ägare till vinnarcirkeln och efter segerintervjun är ni välkomna till hästägarrummet för champagne. Ja, att ha en häst som Teknojärven, det är ju spännande i sig. Men grattis Jimmy. Ja, tack så mycket. Har du hållit andan nu i 4 minuter? Jag är lite andfådd faktiskt. Jag förstår det. Nej, ni kom till det här loppet då med 11 raka galopper. Och
Hur gick det till att inte galoppera idag? Ja, säg det. Nej, men det var mycket slumpen och kom iväg väldigt bra från start och hamnade bra till. Och sen var det att köra fram ganska tidigt och bara få honom att sköta sig själv. Ja, det är det som oftast krävs, eller? Ja, men lite så. Det är väl, så är det. För han verkar ju ganska känslig. Ja, det är han. Han är hyperkänslig så här. Ultrakapabel och det är inte så många som jobbar med prestationer med pisken under armen. Nej, precis. Och då kändes det ändå som Torbjörn körde för vad han kunde liksom. Och du tog det lite lugnt på utsidan. Ja, precis. Jag var då bara försöka köra, hålla i och köra felfritt då. Det gick ju bra. Ja, verkligen. Vad tror du pappa Alf säger nu? Ja, nu är han ju supernöjd då. Det har ju varit mycket galoppar och så här. Så det här var ju förlösande då. Det är bra att slå till i ett sånt här lopp med kallblodsdivisionens final. Ja, det var jättekul att det funkar när det gällde som mest. Stort grattis Jimmy. Tusen tack. Du ska fotografera sig på den där istronen nu. Ja. Så det blir en cool bild att visa för barnen sen. Det blir bra. Ja, barnen ska ju vara med på bilden såklart. Jimmy Jonsson, en varm applåd är han värd efter segern med Teknojärven. Segrefilering får vi av Teknojärven och Jimmy Jonsson.